Rak rek. Ett rakt rek. Eller vad säger mm. Ett rakt runk. Det går inte att ha snedkuk alltså. Du hörde. Mm. Göra right fucking wank. Det är ett rakt onanini. Alltså. Alltså, du är så jävla god kompis, Axel. Ja, tack. Detsamma. It's the little things, you know? Jo, eller hur? Vi var alltid lika efterblivna egentligen. Ja, det är därför vi passar så bra ihop. Ja, ja, ja. Det var väl ganska bra analogy, right? Jaha. See ya, bitch! Nice! Sick play, dude! Sick fucking play! Jag vet, jag ska tisa han. Mm. Bra! Du gud, du är en gud, dude. Du kan ha en, jag vet inte, han ska ha en andra. Jag vill vänta på att de kör. Är det någon fräsch? Nej, är det nice? Jo du. Mina 30 centimeter alltså. Men that, it's not about length, it's about the girth to destroy the anus, dude. Mm. Sa jag det var längre där. Ja, du sa ju 30 centimeter. Ja. Oh my god, dude. Det var en snabb replik alltså. Oh my god, dude. Jesus, 30 centimeter girth. Fattar du? Det är som en jävla basketboll i bredd alltså. Oh my god. The fucking prolapse. Han bara, what else? Och så har han såhär George Clooney med en kopp kaffe i handen. Mm. Nespresso. Tror vi körde med honom faktiskt. What else? Intense, mannen! I'm gonna try something. Nej, synd, du hade kunnat linat som fan för mig. Kör nu. Nej, vänta. Yes! Fick du? Jag fick. Vänta med han. Nej, jag kunde dragit in han. Det var mind games. Fuck off! Fuck this game! Spanta. Nu ska vi se hur många gånger mer. Jag säger 2-3. Ja, definitivt 3 gånger. Copy-pasta Nicklet och Ultra Lux efter att de har klarat sig. Nu ser jag svåren. Oh my god, det fortsätter bara. Oh my god! Du måste resa honom. Okej, 4 gånger. Jag kollar 4 gånger nu. Det är bara de dör så jag aldrig får reda på det. Oh my god, jag kommer spana in. Nej, fett illa alltså. Here we go. Hoppkick. Nej, synd.
Oh, what? Okej, copy-paste Nicklet. Åh, ja.